Har du några fler planer framöver, frågar Inge. Jag har precis haft en presentation nere på Mallorca inför andra cyklister om en cykling just från Mallorca hem till Öckerö som jag hade gjort året innan. Nej, inget speciellt, svarade jag. Möjligtvis att det kunde vara roligt att paddla genom Bohuslän. Det låter intressant, svarade han. Några dagar senare satte vi oss ner på ett rum i hotellet och skissade upp lämpliga dagsetapper. Planen blev att paddla från Strömstad till Öckerö på omkring 10 dagar. Nu är vi här. Det är 1 augusti och Inge har kört ner från Stockholm med sin kajak på taket. Han hämtade upp mig för vidare färd upp på Kärnö där jag bestämt oss för att starta. Nu är vi snart klara med packningen här. Allting gick ner. Första paddeltagen. Lämnar mig vid Bofors camping. Ska gå ut norr om Saltö. Vad blir första målet, Inge? Stora Brattskär. I uppkanten av Foskeröarna. Vi kunde starta under närmast perfekta förhållanden och prognosen såg bra ut en vecka framåt. Sista 2 dagarna på planerade tur såg det dock ut att bli riktigt dåligt. Men det var ju långt till dess. Inge kände väl till norra Bohuslän från tidigare turer. Stora Brattskär blev första målet och det visade sig vara närmast idealiskt för vårt syfte. Gräsytor för tältning och berg som gav oss lejon skulle råka blåsa. Inget vi behövde bekymra oss om i nuläget. Det var fina små ängar mellan bergen som hölls öppna av de få som gick där och betade. Kaffe på gång. Först kaffe, ja. Solen är på gång också, verkar det som, va? Ja. Fin morgon. Stilla på vattnet. Det var den första campplats. Det var helt fantastiskt fint. Jämn, bra landning för kajakerna. Vad sa du? Ja, okej. På väg söderut, dag 2, över Posterfjorden som är helt spegelblank. Vi skulle korsa över, men vi kör i riktningen. Och vi har i stort sett hela havet för oss själva. Hur gött som helst alltså. Det är inte alltid lätt att hitta ställen som lämpar sig för strandhugg med kajak. Större delen av kusten består ju av klippor. Vi blir tipsade om en fin strand som efter lite förvirring visar sig ligga på Västra Kallbö. Det blir perfekt med lunch och möjlighet att sträcka på sig. Ulvsholmen visar sig vara ett populärt ställe både för paddlare och båtfolk. Många kajaker när vi kom, men när det blev kväll så var det ganska tomt. Vad tror du om dagen, Inge? Sydlig vind. Sydlig vind. Kyrkpannan väntar. Ja, lite shaky är det. Ja, det blåser ju lite mer än vad jag hade räknat med. Vi hade trott nästan vindstilla, men 50... Tidigt uppe så det ska blåsa inte lika mycket nu som det ska göra senare på dagen. Det ska nog fungera. Tredje dagen väntade passagen av Kyrkpannan. Känd för besvärlig sjö även vid relativt lite vind. Nu var det inte så mycket vind, men vi märkte ändå av att sjön var oregelbunden i närheten av Fyrenbäcket. Det gick bra, vi kunde bocka av den passagen. På Tranåstrand kunde vi fräscha upp oss lite grann och bjuda på provianten. Det är mer plats än vad jag trodde här. Fick gjort lite varje. Kanon, fint. Allt vi skulle göra här. Ja. Ja. Äta, ladda, duscha, raka sig, tvätta grejerna. Fantastiskt. Är det bara vidare? Bara vidare, Ja. Smuts igen. Lökholmen nästa. Lökholmen nästa. Det är kanonställe. Ger det väder? Ja. Det har regnat rejält i natt. Igår sa prognosen mycket regn, men nu ser det bättre ut. Bara lite regn. Fjärde dagen hällregnade på morgonen, precis som prognosen lovat. Då var vi i tältet som väl var.
Prognosen sa även regn under dagen, men av det blev det inget. Tvärtom kom solen fram och den var kvar hela dagen. Ambersund var målet för fikastoppet. Det gick fint att komma i land där tack vare en låg brygga. Inte helt självklart att den möjligheten finns i alla hamnar. Idag hade vi räknat med att sitta och höttra med regnjackor på, men det blev inte riktigt så. Men vad säger du? Nej, det blev mycket bättre. Glass och solsken istället. Ja, verkligen. Med hjälp av Tjörns kajakslöps förträffliga dokument om paddeltips i Bohuslän så hade vi satt Söö som mål för dagen. Återigen en fullträff med avseende på landstigning, tältning och miljö. Även där hjälpte fåren till att hålla terrängen öppen. Här har vi legat fint alldeles norr om Soterkanalen på Söö. Där borta har vi Soterkanalen. Dag 5 startade med att passera Sotenkanalen. Vi tog oss in till Kungshamn, men att komma i land där var inte helt lätt. I Sjömacken hittade vi till slut låga bryggor så vi åtminstone kunde komma ur kajakerna. Själva Kungshamn kunde vi inte nå eftersom Sjömacken låg på en liten holme. Där kunde vi i alla fall njuta en måltid bestående av kexchoklad, crunchybar och lite chips sköljd med Coca-Cola. Dessutom fick vi tankat våra powerbanks så vi var väl förberedda för en lång passage i motvind ner mot nästa övernattning på Stora Kornö. Det var inte helt lätt att navigera i den grova sjön, så kursen togs ut mot vad vi trodde var Stora Kornö. Men det visade sig vara Brandskär när vi väl kom i land. På väg dit fick vi lä och dragskär, länsböffa Inges kajak. Efter landstigning på Tån fortsätter vi och kunde nu sikta in oss på en fin vik. Och ja, det var fint där också. Sjätte dagen bjöd på strålande väder och små vågor. Lite lätt motvind och motströmning om Gullmarsfjorden spelade inte så stor roll. Sedvanligt stopp för lunch mitt på dagen och idag var det Grundsön som fick besök. Lite bökigt igen att komma i land, men vi hittade ett ställe som fick duga. Landstigning på Vallerö för övernattning. Mycket trivsam ö, men flugorna kunde vi vara utan. Dag 7 insåg vi att vädret mot slut skulle bli precis så dåligt som prognosen sagt när vi startade. Vi insåg att regn och kulingvindar i 2 dagar var för besvärligt för att fullfölja. Vi lämnade fina Vallerön och satte kurs mot Stranda hotell strax söder om Hällevikstrand. Med kurs rätt åt öster fick vi vind och vågor från sidan. Allt har fungerat bra hela veckan och vädret kunde knappast bli bättre. Pizza, öl och senare dusch kändes som en bra avslutning, men vi hade helst velat avsluta på Öckerö. Att ta sig från västra Orust eller Tjörn utan bil är ingen lätt uppgift. Ingen av öarna har taxi efter vad vi kunde finna ut. Kollektivtrafik skulle ta minst 4-5 timmar med ett antal byten oavsett om vi åkte tillbaka till Tjärnö eller ner till Öckerö. Min kompis Johan skulle vara med och paddla de sista dagarna, men istället så åkte han upp och hämtade oss. Helt ovärderligt, och det tog honom en hel dag.